Yo, what up allihopa och välkommen till Skaten TV. Idag ska vi dyka där vi dök sist, fast idag har vi en extra grej med oss. För jag vet om att ni såg kanske inte så himla mycket och jag såg inte heller så mycket. Så därför har jag skaffat en bra grej. Jag har skaffat en GoPro-lampa, eller ja, action-kamera-lampa, dyklampa. Och den har tre lägen, starkt, och sen har den svagt, och sen har den SOS. Så jag hoppas att vi kan se mer nu och få lite bättre material. Och jag har köpt den här på Action King. Så om ni har GoPros eller actionkamera eller vad som helst, eller bara vill ha tillbehör för ett ändå helt okej pris, så kan ni gå in och checka där. Allting behöver inte kosta skitmycket för att det ska fungera. Så jag ska ge det här test med den här lilla lampan nu. Så nu ska vi bara ta på oss, dyka ner, och så tänker jag att vi simmar liksom runt här och ser om vi kan hitta någonting. För att förra gången vi var här så hittade vi hur mycket som helst. Så om den här videon får 50 likes så kommer jag utan tvekan använda lampan igen och fortsätta dyka lite överallt här. Och vet ni ett schysst ställe, jag vet jag får det i en annan video, skriv den nedanför så kan jag kolla in det. Så jag tar på mig allting, så hoppar vi och ser om vi kan hitta någonting riktigt tufft. Så nu kör vi. Keep on working, got purpose and worth. Music's my cure and this world is my purse. Get rid of this curse with every reverse. Of course I've been hurt but somehow been much worse. Leave me alone, get out of... Sådär, nu har vi det ju klart och vi hittar lite grejer. Och den här lampan, jag personligen tyckte den fungerade helt okej. För att man såg lite mer, men inte jättemycket mer. Men det är i alla fall bättre än inget. Och vi hittade en flaskhals. Och det är inte bra för det är jättegrunt här och hundar springer här. Och det blir jävligt dyrt om man skär upp någonting. Snart kan vi bli golfproffs. Vi har så många golfbollar nu. Sen hittar vi ju det här hårbandet, Love Music. Så vi ska väl testa den då. Nej men fy vad äckligt. Fy vad äckligt.
sa att det heter Gecklit. Gecklit. Äckligt. Men jag älskar musik. Så, snyggt va? Sen hittar vi ju någonting här. Jag vet inte ens vad det här är, helt ärligt. Det är jättefär. Den sitter ju fast här med någonting. Den ska väl vara så här kanske. För när man drog den här i vattnet så typ snurrar den som satan. Nej, jag har ingen aning om vad det här är. Är någon som vet vad det här är? Då får ni jättegärna skriva vad det är. Sen hittar vi den här. Alltså jag har så många såna här nu så jag kan snart ha utlottning på fiskedrag. Sen hittar vi ju även en till sån här äcklig jävel. Som verkligen inte går att använda för den här lilla kroken. Den är helt av. Vi hittade en spinner. Det kan man nog kanske använda igen tror jag. Sen hittar vi mer såna här som är helt deformerade. Ser allmänt äckliga bara ut. Sen hittar vi en sån här. Och jag vet fortfarande vad de heter. Vi säger larv. För det ser ut som en larv. Och sen självklart en sån här till. Jag har inte förstått vitsen med de här. Och sen den här som låg på botten. Och jag vill helst inte ens ta i den. För den är så... Alltså, den här delen är hård. Den här är mjuk. Jag vet inte hur länge den har legat i vattnet. Men den har legat där ett jävligt bra tag. För kroken är helt borta. Så med det sagt tar vi av den här. Jävlar, det gör inte. Vänta, 2 sekunder. Aj. Så jag hoppas ni har en skitbra dag. Och glöm inte bort att gilla klippet och dela klippet. Och som sagt, vid 4K så kommer en fet video. Så har du inte börjat prenumerera än på den här kanalen, så gör det nu. För vid 4K, som sagt, kommer en fet video. Så ni får i alla fall ha det skitbra. Och så ses vi i nästa video. Är ni beredda? Peace out! Could I smash? I'm like a pack. I'm about to stack it like cash. It's gonna happen so fast. I've never changed myself. I've always stayed the same. No doubt. I've always played the game. All out. And I am here to stay. Right now. So don't call it a call.